presidenten vil ellers gjøre oppmerksom på at når de alle partiene har hatt sin hovedtalsperson, inkludert altså Fremskrittspartiet, så vil presidenten foreslå at det settes 2 minutters taletid. Vi er nødt til å gjøre det av hensyn til framgangen i møtet. Kan det godtas? Det kan det. Da er neste taler Høgni Høydal, og deretter Juho Erola, som fortsatt har 3 minutter. President, vi i den venstregrønne gruppen, vi mener at det er et viktigt og en stor saltvannsinnsprøytning til Norges samarbeid, at vi nu er på vei til at utvide det til også at omfatte udenrigspolitik, sikkerheds- og forsvarspolitik. Vi mener også, at det bør formaliseres i ministerråd og i beslut her i salen. Det har bare fordeler, og vi kan ikke se nogen nackdelar ved det. Om vi bare tar den globala dimensionen først, så vil de nordiske lande tillsammans ha en langt stærkere røst i internationella samarbetet, i FN, i alla de konfliktlösningsfrågor som är i världen. Och vi menar ju också att vi här i salen, här i Nordiska rådet, ska kunna debattera och fatta beslut om exempelvis Palestina-konflikten, Syria och så vidare. Så det är bara fördelar vid att de nordiska länderna står tillsammans på globalt plan. Men det är ju också regionalt. Och jag brukar ju säga att en färöisk geograf blev en gång spurt om det fanns andra städer i världen som var som Färöarna, klimatiskt, geografiskt och så vidare. Han kom tillbaka och sa att jag har funnit 3 städer som liknar Färöarna. Det finns bara en forskel, en skillnad, det är att i de andra ställen bor det inte människor. Och detta är ju gällande för hela Norden. Och för detta enorma område som norrområdena, Nordatlanten, Arktis är. Norden som region. Och här har vi varit inne på att här kan vi ju har otroliga fördelar och har otroligt stor plikt till att få använt det nordiska samarbetet till beredskap, speciellt civilberedskap, miljöberedskap och katastrofberedskap i Nordatlanten. Vi i den vänstergröna gruppen menar att hela vår utrikes-, säkerhets- och försvarspolitik ska bygga på de samma principer som vi bygger hela det nordiska samarbetet på. På demokrati, mänskliga rättigheter, folkens självbestämmelse, nedrustning, fredsarbete, konfliktlösning. Och det gäller både när vi agerar globalt, men också när vi agerar regionalt. Och här vänder jag tillbaka till Norden och Arktis. Vi måste i det nordiska samarbetet säkra att det är de folk som bebor områdena här och landen här i Norden och Arktis som har självbestämmelse eller bestämmer sin egen utveckling. Norden är presset från internationella stormakter, internationella företag kommer att bli långt större för varje dag som går i Nordatlanten. Till slut, fru president, ska jag säga, vi menar också i VSG-gruppen att det hot som kommer, det utvidgade samfundshot, kommer ju speciellt också av ekonomisk olikhet. Så en del av hela vårt utrikes-, försvars- och säkerhetspolitiska arbete är ju också den internationella solidaritet och att arbeta emot ekonomisk olikhet både globalt men också i våra egna land. Det blir det största trusseln och det största hotet mot samfundssäkerhet framöver, den ökade ekonomiska olikheten och det press som det ger till speciella grupper till att agera med hot mot bestämda samfundsgrupper och så vidare. Så ekonomisk likhet är ett nordiskt mål. Det bör också vara målet i vår utrikes-, försvars- och säkerhetspolitik. Tack.